Oi. Robin, I'm not nice. Yeah. Kanske är låst. Den här tvåan kan man åka till. Här var fläkten trasig. Mm. Och så... Oj, en kort bit. Då har vi restaurangen här bara. Ja. Jaha. Väldigt speciellt. Eller hur? Konstigt att inte fläkten funkar det här. Den verkar gått sönder. Jag tackar. Det var liksom kanske okej. Så här ser det ut. Fin hiss ändå. Mm. Så ser panelen ut. Står inte byggår. Men det är någonstans 90-2000-talet. Japp. Så. Nu så vänta. Jag ska se. Det ser verkligen inte ut som en traction. Stäng dörren. That's it.